Det blir en sommar i Sverige igen. Ja, en sommar i Sverige igen. Så vill jag ha en bil att åka av. Vi undrar, hur långt ska det gå innan lögnen för alla blir helt synlig? Det ska visas och prisas, för sanningen ska fram. Vi vill vara lyckliga och fria. Ja, vi vill vara lyckliga och fria. Det vill vi. Vi undrar, hur blev det så här? Satt alla och rökte under fläkten. Men börjar det pyra så går det nog rätt fort. För vi vill slippa folien i hatten. För vi är friska, starka och har ryggrad. Sorry. Max. Bad boy. Oh, look, a deer. Max, no! Max, no! Max, off the couch! On. Jag har tittat på massor med filmer om kakaduer och andra papegojor och då vill jag ha en papegoja. Sen har jag sett filmer om tvättbjörnar och då vill jag ha en tvättbjörn. Nu vill jag ha en dinosaurie. Jag vill ha en panda. Ja, det går bra det också. Jag vill inte ha DC-avtal, vill du? Nej, det vill jag inte ha. Vi fick ett litet skickat till oss, ett litet collage skickat till oss från en av våra tittare. Tack så mycket. Ja, tusen tack. Ja, jag har fått in det mesta i det här tycker jag det ser ut som. Ja, ni får pausa och så får ni läsa. Ja, 3 av 4 svenskar kände inte ens till avtalet. Och av de där inga som kände till, det var det väl 80% som inte ville ha det. Han säger där uppe i mitten: är Sverige verkligen redo för ett avtal som ger bort vår suveränitet till USAs militär och öppnar för kärnvapen på svensk mark? Jo då, svenska folket är oinformerat och semestern håller de upptagna med annat. Perfekt läge för att rösta igenom avtalet. Jag tycker det ser ut som Paul Jonsson som står där. Lät han sig lik? Ja. Ja, Peter Kodhan. Men han tycker att det är jättebra att öppna för kärnvapen på svensk mark. Hur kan man tycka det? Han har väl betalt för att säga det? Förmodligen. Det var bara för att Ryssland vill ha så mycket krig. Som du ser på den lilla kartan där nere. Det är därför som vi måste ha det. Ja, Jan Guillou, han tycker i varje fall inte att det är bra. Sverige blir en delstat utan rösträtt, säger han. Han är inte så dum alla dagar i veckan. Han har väl också betalt för att säga det han säger? Ja, kanske det. Eller också har han fått betalt redan. Det vet man inte. Nej. Japp, SD, de tycker det att om det skulle vara nu så de som är emot som Vänsterpartiet och Miljöpartiet som inte ville ha det här. De har gått på det ryska narrativet. Hapsa? Va? Ja. Så om du inte vill ha amerikansk militär på svensk mark och kärnvapen och sånt, då är du lurad. Okej. Jag trodde man var normalbegåvad då. Ja, det trodde du, ja. Åh, vad jag är lurad. Här är en till som luras. Ja, de luras. Skattemyndigheten är en luring. Ja, men alltså, höja elpriset. Och det är för att Skatteverket planerar att kraftigt upptaxera bolagens, alltså elbolagens fastigheter. De har blivit mer värda i och med spåren av ökade elpris. Det är ju liksom en gå runt i ringgrej det där. Det är det.
Det kan bli liksom öka. Det är klart det blir. Och jag menar, varenda hus som har el indraget ökar ju i värde då. Ja, absolut. Vilken affärsidé. Ja. Och nu är alla skyldiga till motsatsen bevisas. Det är det här chattkontroll som Det de har här är kommit på lite nu alltså. läskigt. Ja, men det var som, tänker liksom om jag hittar någonting som är lite komprimerat. Ja, sånt där som är lite ihoplurigt. Ja, Som Schumer där som vi varit avstängda från YouTube med. Ja. När han pussar på barnet. ja. Skickar jag något sånt till dig, Mm. då kan jag bli åtalad. Och fy. Ja. Nej men alltså det är vidrigt. Ja. Det här är ju inte för att sätta dit pedosar eller statstjänstemän som begår landsförräderi. Det är väl en och annan pedos i de nedre regionerna eller men nedre lagren. ja, de brukar vara det i de nedre regionerna, det har jag hört. Ja, du förstår vad jag menar. Ja, jag är tvungen att missförstå ibland också. Som kan åka dit, men de stora fiskarna, de har nog hittat nog på andra metoder. Det skulle inte förvåna mig ett smack. Nej. Usch, nej det är faktiskt ganska skrämmande. Ja. Värst tycker jag nästan är Miljöpartiet röstar fel. Ja, Och även Vänsterpartiet Ja, säger att det tydligen. skedde en miss. Alltså, hallå? vad är deras jobb? Kan man... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag förstår ju igen att de gör som de är betalda att göra. Men man blir förbannad. Det är ju så här det alltid har varit. Ja. Men nu visas det så vi får se det. Stolpskott! Sen fick vi mejl. Gurkmejl. Tack så mycket. De ska alltså behandla gurkorna med rapsolja och havreolja. Visserligen fri från gluten, men i vilket fall. Lidl är först ut då. Så istället för plast så ska det vara sån här. Är det samma som besprutning. typ som det här apil som Bill Jag Gates? får ju, när du säger Ja. jag får ju en känsla av att det nog är det. Ungefär samma grej. Så handla inte gurka på Lidl i Limhamn, för där börjar de. Ja, men om ni kör på den så kan ni väl skala den innan ni äter den. Ja, det bör man ju definitivt Ja, göra. det gör jag alltid. För Ja, sig. det gör man kanske ändå. Men jag tänker så här. Köp gurkfrön på påse. Och så sätter ni ett frö i en kruka. Det behöver inte vara direkt solljus, men ett ljust fönster. Och så hänger ni lite snören i gardinstången så den har något att klättra på. Sen kan ni skörda gurkor. Det går av. Alltså, det är superligt att göra inomhus på Ja, vintern. gurkgardin. Gå på sommaren också. Ja, jo i och för sig. Men Ja. då kan man göra dem ute också. Nej, men det kanske man inte kan om man Nej, bor i det kanske- lägenhet. nej, men jag Ja. tänkte Så jag var jätteomtänksam nu. Och Ja. samma sak med tomater. Stoppa ner en tomatkärna i jorden. Så har du en tomatplanta som levererar tomater om 3 månader. Men ett litet tips där. Kör på busktomater. Vi gjorde det in i vintras som de blev så himla långa. Ja. Så kör en busktomat om ni ska ha den inne. Det är bättre. De vart som min farmor skulle ha sagt. De vart som charlanger som Ja. de hänger i taket. Ja, Ja, nej, vi ska få höra lite grann om den där rapsoljan i alla fall. För den är väl inte helt hälsosam. Det finns 2 huvudtyper av växtbaserade oljor. Fruktoljor och fröoljor. Fruktoljor som olivolja, avokadoolja och kokosolja utvinns från fruktköttet. Extra virgin-varianten av de här oljorna utvinns genom kallpressning och det är en överlägsen metod från ett hälsoperspektiv. Eftersom den bevarar näringsämnen och antioxidanter, behåller naturlig smak och arom och du får en renare och stabilare produkt utan kemiska tillsatser. Kollar vi istället på fröoljor som raps, solros, majs och sojaolja så innehåller frön mindre olja än frukt, vilket gör att man oftast behöver extrahera oljan först med mycket höga temperaturer och sen använda starka kemikalier som hexan, kaustiksoda, svavelsyra, fosforsyra för att få ut så mycket som möjligt och neutralisera lukt, färg och smak. Och under själva extraktionen så uppstår stora problem från ett hälsoperspektiv. För även om man i forskning ser att omättade fettsyror absolut kan sänka vårt LDL-kolesterol så ser man också i nyare forskning att fleromättade fröoljor som raps, solros och soja väldigt lätt oxiderar när de utsätts för höga temperaturer. Vilket kan leda till bildning av fria radikaler, inflammation, åderförkalkning, cellskador, försämrad hjärt-kärlhälsa och ökad risk för diabetes. Jag tycker det är ofattbart att Livsmedelsverket enbart fokuserar på att vi ska sänka vårt LDL-kolesterol och inte gör någon skillnad på en kallpressad olivolja och en kemiskt extraherad rapsolja eller frityrolja. Det är antingen djupt okunnigt eller medvetet vilseledande. Du får välja själv. Tycker ni det här är intressant så spara, tipsa några vänner och kommentera om ni vill se ett avsnitt till av Fettskolan. Ciao! ja Paulina Nuding säger att svenskhatet är på riktigt. Och då jämställdhetsminister Paulina Brännberg tycker att man ska skärpa arbetet mot rasism. Och att även arbetet som inbegriper rasism mot svenskar ska ingå. Ja, det
var väl på tiden kan man säga. Ja, jag sitter bara och gapar. Ja, Rasism av alla sorter, men som du sa förut, varför är de här då? ja det är ju... Om de inte tycker om svenskar. Ja, Det kan man undra. det kan man undra. Att kvinnor i Sverige får sina liv begränsade. Det här är ju ett mönster som mest liknar könsapartheid, men som faktiskt drabbar både kvinnor och flickor i vissa förorter. Titta här. Men en grupp religiösa unga män har ändå hittat hit och stoppar nu tjejer på väg till festen och försöker övertala dem att inte gå in. Man kände sig sviken. Mitt liv håller på att rasa samman. Och ingen gör någonting. Grannar irriterar sig på att hon lever ensam. Att hon har hundar som enligt tolkningar av islam är ett orent djur. Att hon och hennes vänner tar ett glas vin när de grillar på hennes uteplats. När man kom hem så kunde blommorna ha varit förstörda. Saker förstörda. Kunde ha kvinnor som kunde klampa in och tala om att här ska ni inte dricka. Jag fick höra många gånger att jag skulle skaffa mig en man. Vem sa det? Ja, blandat folk härifrån. Kvinnor, män? Kvinnor och män. När vi jobbar kvällstid så är det ju få tjejer ute i miljöerna. Vad innebär få? Nästan inga alls. Al-Azhar-skolans buss kör lågstadiebarnen mellan skolan och bostadsområdena i Tensta och Rinkeby. Flickorna hänvisas till dörren längst bak och pojkarna till de främre dörrarna. Forskaren Devin Rexvid ser en parallell till bussarna i Alabama i USA på 50-talet där svarta tvingades åka längst bak och vita där fram. Jag känner nu att vi har förlorat mark. I slutet av januari så kom en ny rapport från Malmö stad som visar att hederskulturen lever och frodas för fullt i stadens förskolor. Till följd av de lokala socialdemokraterna som totalt har struntat i barnens rättigheter utan istället har värnat om sina boskapsröster. Det handlar om att barn av olika kön inte får leka med varandra, inte får hålla varandra i handen, inte får sova bredvid varandra vid sovstunden och så vidare och så vidare. Flickor får heller inte ha kortärmat eller kortbent och tvingas ha på sig den förtryckande slöjan. Det finns även pojkar som uttrycker att de vill bestämma över kvinnlig personal och de behöver inte lyssna på dem just för att de är kvinnor. Vidare har föräldrar tagit bort sina barn från förskolor då de har anställt en manlig personal. Hela idén med det här är att flickorna inte ska komma i kontakt med en manlig personal eller barn av det motsatta könet. Det är en könssegregation som inte hör hemma i Sverige. Det kom ett plan och flög över här idag. Jajamensan. Och jag var snabb som fan och drog in den här länken för att få reda på vad det är. Och det var en squawk. Jag vet inte vad den hette, men man ser att det är ett litet propellerplan. Nej. Och Nej. det var det enda som var i närheten, så Nej. det måste ju vara sant. Du ska få se här. Det syntes väl klart och tydligt att det var ett litet propellerplan. Oh ja. 3 varv körde han över oss. Och det var ett väsen. Han gick så lågt så vi kunde fan inte prata med varandra ens en gång här ute. Men det var sista svängen han gjorde. Då hann jag få med kameran eller mobilen. Ja, skitsamma. Vi får skaffa nya flaggor och hänga i flaggstången. Ja, absolut. Ja. Jens Nylander överklagar ett beslut i kammarrätten som är kopplat till en kommun och teater som enligt honom då har upprättat ett avtal först 14 månader efter betalningen. Och först när han begärde att få se någon form av papper på saker och ting. Miljonbetalningar. Kommunerna håller på och pysslar. Ja. Hoppas de har pysslat klart.
Och sen så var det en liten varning här, och det är till alla som har ett vanligt kontokort, sånt där som man betalar med. Hittar du någon som har debiterat en 150 spänn, Cool Thing, Teknikoutlet och så vidare, då är det tydligen några som har satt i system att de har ett nätverk, små svenska webbplatser, kommer dit, debiterar lite folk och så försvinner de. Och folk släpper väl det bara. Vilken kanske. bra affärsidé. Ja, visst. Ja. As. Kaffefilter. Ja. Ja, de ska man tydligen köpa på Lidl. Inte gurkan, men kaffefiltret. Nej. Det gäller att veta vad man ska handla var. Ja. Ja, för Lidls kaffefilter har inte några detekterbara nivåer av bly. Men det har Coop Extra hade högsta halterna, och Jajamän. Axfoods filter var också höga halter bly. Ja. Vad fan gör de det i pappret för? Jag vet inte. Gör inte en aning. Sen har vi de här kriminella som säljer jordgubbar. Ja, men, de är värst av alla. Ja, 180 liter togs i beslag. Oj! Ja. Har de inget annat för sig? Polisen har tidigare gått ut och varnat för att jordgubbsköp kan finansiera grov kriminalitet. Man misstänker att försäljningen omsätter miljardbelopp årligen. Men alltså, om man säljer jordgubbar hela året, då är man väl nästan värd lite pengar. Och 180 liter kan ju inte ge miljard. Ja, jag tyckte det var en fin annons där utav Omni. Ja. Och nu förstår du. Nu har man kommit på det här. Att matpriser, alltså prisökning och inflation är tydligen inte samma sak, har de kommit på. Va? Ja, då säger Redan? det. Ja, därför ökar matpriserna trots lägre inflation. Nu väntar jag bara på att de ska komma på att väder och klimat inte är samma sak. Ja, du får nog vänta. Ja, jag får göra det. Sen så får de böta nu. Nasdaq. 100 miljoner får de böta. Finansinspektionen anser i en granskning att det har funnits brister som har lett till att misstänkt insiderhandel vare sig har upptäckts eller anmälts. Men hur fan ska de kunna anmäla om de inte har upptäckt den? Nu blev jag tyst för jag kan inte svara på den. Nej. Men det kostar dem 100 miljoner. Ja. Norfolk med där i Nasdaq? Det skulle inte förvåna mig. Inte så de länge till, jagar mer pengar. Ja, de har. Och vem får betala om det blir konkurs? Det är vi. Ja, självklart. Det behöver inte ens fråga. Den gröna industrin. Ja, det är väl den största jävla penningtvättsorganisation man kan hitta, så är den gröna industrin. Ja, och du. Den är inte grön. Jo, den är grön som dollarsedlarna, men de är snart inte värda något, så. Nej, då så. Ja. De skrotar och bygga i Borlänge också. Ja, de får väl inte tillräckligt mycket pengar. Jag är jättetacksam för, om det nu är vår nya regering då som har sagt nej. För vi är väl en amerikansk lydstat. Ja. De kanske säger nej till Northvolt. Vilket jävla namn. Ja. Det går inte att uttala. Nej. I Danmark har man haft en omstridd dokumentär om penningtvätt. Och nu ska vi få se den på svensk tv också. Den svarta svanen heter den, ska gå på SVT. Jag tror bara jag ska titta på den där. För då skriver de här David Sausdal. Han skriver det. Mycket tyder på att det troligen är ännu värre här i Sverige, säger han. Ja, det tror jag. Ja, jag tror det kan vara värd att se väl faktiskt. Ja. För Sverige, förstår du, de har räknat fel på statsskulden i åratal. Va? De hade mycket mer pengar än vad de sa. Och de är ju vi. Ja, ja, det är så att de sa det. Kommunerna, förstår du, deras lån har redovisats dubbelt upp. Ja, nej men så blir det ju när man anställer någon som är mjuk i nacken och har brun tunga hellre än någon som är duktig på sitt jobb. Då blir det lite småfel. Ja, herregud. Nazistiska NMR terrorklassas av USA. Ja, de kom hit nu då och så gjorde de det. Och det jag vill veta, det var de där NMR har gjort för ont. Nordiska motståndsrörelsen. Motstånd, det tycker jag man ska kunna få göra faktiskt. Ja, men du kan väl höra med Tobias Billström. Han har ju mycket vettiga åsikter. Ja, han kanske kan förklara. Våldsbejakande extremism. Alltså det enda jag någonsin har sett när jag hör någon som pratar om det här också.
Att det enda de gör det är att de springer runt i vita skjortor och slips och slänger med flaggor som ser ut som, vad var det, Försäkringskassan? Ja. Men alltså, vad har de gjort? Vad har de gjort? Ja, men de kanske har ful slips till byxorna där sen. Det kan ju vara det. För jag menar, man måste ju kunna få tycka saker. Ja, det Kan kan man ju undra om man inte ska få tycka. Ja. Men så länge de inte har gjort någonting, jag fattar inte det där. Men det är första steget. Det är första steget. Begränsa föreningsfriheten efter USAs terrorstämpling. Föreningsfrihet, jag undrar, står det i grundlagen? Jag tror faktiskt att det gör det. Tror om våran grundlag gäller? Nej, eller men, är det amerikansk krigslagstiftning som gäller? Ja, är det amerikanska konstitutionen så då lär vi verkligen få ha föreningsfrihet. Så då kan det inte för vara det får den man heller. både säga och tycka vad man vill. Ja, och i svensk grundlag ska man få göra det med. Men det kanske är i den där krigslagstiftningen det står något annat då. Inte fasiken vet jag. Det här är så eländigt. Ja. Transman kallades mamma. Ja, hela hans liv är förstört. Ja, såklart. Han fick anmäla förlossningen för det här. Ja. Det är ju hemskt. Vart var det? Nyköping, va? Man kan ju tro att det är USA. Men det är det åldriga systemet som de har. De kan inte ändra och byta pronomen till pappa, utan det blir per automatik mamma. Ja, det var ju väldigt men de får åldrat. ett nytt system 2025 och men då ska det vara möjligt. Att hon lägger ner pengar på det. Ja, för sjukvården är ju så toppenfin i övrigt. Jävla idioter. Fast i Kalifornien är det värre. Nej, Florida. Florida var det till och med. I Kalifornien hade det inte varit värre. Det hade gått bra. Hans graviditet kom som en chock. Och aborteringslagen gör att det blir lite svårare nu då. Va? Ja. Nej, jag drar spyr. Det här är inte klokt. Ja, som sagt, hade det varit i Kalifornien hade det inte varit något problem. För det är Florida som är så hemska. Ja. Sen hade lunchklubben ett litet inlägg idag som intressant. Lyssna. Öystein går bananas lite. Han var tokig där. Vindkraften. Ja, men vindkraftverks lurendrejeriet. Ja, det är den också. gröna industrin där också. Ja. Det går med 100% av Luxemburgsägda vindkraften går med förlust. Och jag tror de sa någonting i stil med att på varje såld krona gick de 62 öre back. Ja, det står det, ja. För varje Står det krona här man till och med? säljer för 62. Ja. Och då tänker jag så här, vilket bra dieselpris de måste ha till de vindkraftverken. För dieseln är jättedyrt i min bil. Ja. Och de kör ju de här snurrorna med diesel. Ja, det är bara ett litet klipp av kanske... den artikeln. Men antingen kan ni lyssna på dem eller så kan ni gå in och läsa artikeln. Absolut. Och sen har vi det här. Det är alltså ett äckel som vill ha ett litet barn. Ja, det är så vidrigt. De har alltså följt den här snubben. Ja, det är 7 månader eller något sånt. Ja, i 7 månader. En lång mardröm. En fiskare som hållit på i 7 månader och försökt få komma fram till vem det här är. Det kommer inte att synas när han har förgripit sig på barnet. Han ska vara jätteförsiktig med henne. Men hon kommer att få ont. Men hon är ju en baby så hon kommer inte att minnas något av det. Nej. Och de tog den jäveln. Ja. Jag är så nöjd. Ja. Tack Sara, tack Dumpen och tack den kraken som satt och hade hand om det här äcklet. Ni gör en sån stor insats när inte våra myndigheter gör det de ska. Jaha. Är det de här vi ska tro styr oss? Ja, psykopater hela bunten skulle man kunna säga. Men det går inte så bra för dem i valen i varje fall. Fast det bryr de sig inte om. De kör på ändå. För de anser att de har rätt att göra det. Ja, de tror väl att de har röstat fel, de som inte har röstat på dem. Det är klart. Ja. De är lurade. Ja. Puss och kram är det i varje fall. Vad står G för i G7? Gay på 7 olika sätt, eller? Fy fasen. Ungefär så. Ja, de hade ju G7, det var i varje fall Biden med. Inte heller så bra. Han stracklade dit. Han stracklade ju dit, men sen stracklade han hem. För han tyckte att de skulle ha sån
Peace Summit. Ja, fredsmöte. Ja, efteråt. Men Biden han drog för han skulle åka hem till USA och samla ihop lite pengar. Tillsammans med Obama, Clooney, Julia Roberts och Jimmy Kimmel. Okej. Ja. Tyckte han var viktigare, pengarna är viktigare än fred. Ja, det är klart. Och även i svensk media så skriver de det att Putins fredsförslag det är kränkande. Han säger att Ukraina ska överlämna, jag vet inte överlämna, det är deras ord då, överlämna Cherson, Donetsk, Luhansk och Zaporizjzja. Samt att gå med på att aldrig ansluta till att Ukraina inte ska ansluta till NATO. De här regionerna, de har ju valt själva att inte tillhöra De ville Ukraina. bli ryska. Ja, de ville bli fristyrande och ingå i den ryska federationen. Ja, slippa bli mobbad i skolan och på jobbet och Ja, jag tycker inte att de där kraven var speciellt långtgående för att säga. Jag hade nog väntat mig mer långtgående, men det kommer att bli värre eftersom de inte går med på det, så kommer det att bli värre. For Ukraine to withdraw forces from Ukrainian territory, it's for Russia to withdraw their forces from occupied Ukrainian land. And this proposal is a proposal that actually means that Russia should have the right to occupy even more Ukrainian land. All the 4 provinces that they claim are not Ukrainian. So this just demonstrates that this is not a proposal made in good faith, but this is a proposal that actually means that Russia should achieve their war aims by also expecting or by expecting that Ukraine should give up significantly more land than Russia has been able to occupy so far. So this is not a peace proposal. This is a proposal of more aggression, more occupation, and it demonstrates in a way that Russia's aim is to control Ukraine, and that has been the purpose of Russia since the beginning of this war, and that's a blatant violation of international law, and that's also the reason why NATO allies continue to support Ukraine. Putin menar inte allvar, säger Ursula, med att avsluta kriget. Han insisterar på kapitulation. Nej, det tycker de inte. Den som har skrivit här tekniskt sett insisterar inte på kapitulation. Alltså Ukraina måste dra tillbaka sina styrkor bortom de 4 regionerna. Sen kan det börja förhandla. Betyder att Ukraina stannar med militär och nuvarande. Får behålla militär och nuvarande regering. Ja. Men alltså, jag minns ju när de hade fredsförhandlingar, han och Zelensky. Och det var på väg att skrivas under och så kom Boris den förskräcklige flygande in från England. Ja. Sen revs det. Ja. Så, men det är fler. Den ukrainske översättaren hade väl trasslat till det lite när han skulle översätta Meloni, Italiens. Ja, det kan man lugnt säga. Ja. Han översatte henne till att om Ryssland inte håller med om det kommer vi att tvinga Ryssland att kapitulera. Men vad hade hon sagt egentligen? Hon hade sagt om Ukraina hade kunnat räkna med vårt stöd och därför hade om Ukraina inte hade kunnat räkna med vårt stöd och därför hade tvingats kapitulera. Sen får man själv gissa om han ljög för att motivera ukrainarna eller om det var en olyckshändelse. Ja du. Och sen har vi Kamala Harris. Ja. Hon säger det, vi stöder Ukraina inte av välgörenhet utan för att människorna i Ukraina och deras framtid ligger i vår strategiska intressen. Ja, det vet vi hur det var med det. Det var ju, de hade ju väldigt mycket. Biolapp. Ja, och massa såna här jordfyndigheter. Eller ja, just det. De hade lite spännande saker. Ja, i marken hade de som de kunde tjäna pengar på. Ja, och lite annat också va? Och vad säger och det är danska statsministern, hon som åkt på stryk förra veckan. Ja, en fredlig lösning kan bara bli om alla är med på det här. Och Ryssland är inte med på det här. Nej, men de var ju för fan inte inbjudna till fredsförhandlingarna. De vill inte ha någon fred, säger hon. Nej, det här är så häftigt alltså. Ja, där fick han en kram igen då, Zelensky i varje fall, av Argentinas Mieli.
Ja. Och Rutte, vad säger han då? The fact that Putin came out. Att det vart sån här bullshits skräpfredsförslag. Det visar att han har panik och det är goda nyheter, säger minister Rutte. Putin har panik. Ja, han tror det. Han tror det. Ja. Nej. Det är han som ska styra oss, eller NATO i framtiden här. Han blir generalsekreterare för NATO. Ja. Vet de inte det i svensk press förrän nu? Nej, tydligen inte. Det pratade vi om för flera månader sedan. Ja, men de är lite sega. De är lite sena. De är inte så snabba. Och så har vi den Lloyd Austin. Han är inte i position att prata om fredsförhandling. Nej, men jag orkar inte mer. Putte har lite motstånd hos både den ena och den tredje. Ja, han har lite medhåll, ska du se när vi kommer till det också. Ja, det hoppas jag. Sen var det så tydligen att Kamala Harris och Otto Scholz, alltså Tysklands kansler, de drog lite tidigare från fredsförhandlingarna i Schweiz. För det var inga genombrott som uppnåddes. Det var en flopp. En total flopp. Ja. Och så var en som inte ens ville vara med. Det var han från Saudiarabien, Mohammed bin Salman. Han var på G7 som var i före där då. Men han drog iväg på BRICS-möte i Ryssland istället. Det var nog fan roligare. Ja, det tror jag med. Ja. Och det här förstår inte jag riktigt, men det var en skojbild. BRICS-länderna vägrar att signa Ukrains fredsförslagsdeklaration, och det vart ju inget. Det vart ju inget. Så att... Ja, det är spännande. Vi får se mycket vi aldrig hade haft en aning om, tror jag. Jo. Gatorna i Nordkorea var täckta med ryska flaggor och bilder på president Putin när han kom dit på besök. Ja, där ser man. Han har lite vänner i varje fall. Han har en och annan. Ja. Och kram och puss blev det också. Ja, anar ju en röd matta där. Ja, den kommer här. Ska se. Men stora parader var det i varje fall. När han kommer och hälsa på. Och så ska han lova att han ska Nordkorea long range missiler också. Långdistansvapen. Ja, där ser man. Hur ska det bli? Ja. Och så säger de att han tänker inte gå med på någon mer utpressning från västernländer. Jag tror det är tufft om de där lierar sig. Kom ihåg den kommentaren. Han går inte med på mer utpressning. Nej, och jag tycker han har varit tålig än så länge. Ja. Men, så du, Ukraina, de säger att Nordkorea hjälper Ryssland med massmord. Men det är väl inga som har dött just i Ukraina? Där går det ju jättebra. De är ju görduktiga på att kriga. Ja. Det har de sagt. Ja. Ja. Och så måste väst övertyga Putin om att han kommer att förlora. Varför måste de det? Klarar han inte av att se det själv? Nej, han har inte fattat det, så för han är lite korkad. Ja. Och sen har vi NATO-cheferna. De ska ju nu sanktionera Kina. Jaha. Vi var Nordkorea, men nu ska de sanktionera Kina också. Där ser man. Ja. Och de måste gå efter allt som är ryskt, säger Cameron. Jaha. Ja. Mycket sanktioner ska de köra där. Den brittiske utrikesministern, han vill införa globala sanktioner. Det låter ju jättegulligt. Ja. Det här med fred kan vi fetglömma. Det kan vi bara glömma. De ska jaga det ryska pengar och jag vet inte allt vad det var. Men så fortsatte han ut och resa. Då åkte han till Vietnam. Och det var inte heller populärt. Det var populärt i Vietnam att han kom dit. Men Vietnam fick kritik för att han åkte dit. Jaha. De har fått en skarp tillrättavisning från USAs ambassad. Jaha. Att de tog emot honom där. För att de inte hade kritiserat det ryska anfallskriget. Ja. Anfall. Ja. Men du, varför är Trump så slarvig så han ställer en röd mapp så där bredvid talarpulten? Ja, man kan undra. Eller så tänker man att han ställde den där för att vi ska se den. Eller för att alla ska se den. Den röda mappen är lite spännande. Ja,
Och där har Putin en. Och sen han, vad heter han, Kim Jong-un har en röd mapp. Och de röda mapparna, ja det har ju florerat lite här och var. Överenskommelser finns det nog i dem. De har lite spelplan där. Lite spelplan, skulle jag vilja säga. Det här, ja. Vi har ju haft det här uppe flera gånger, men det är tydligen så att svensken är inte tillräckligt vaken än för att sätta stopp för den här skiten. Kanadensiska cancerförbundet kanske ber om ursäkt för att de har använt termen livmoderhals för att hänvisa till transpersoner och icke-binära personer som tilldelas kvinnligt kön vid födseln. Tack vare woke-galenskapen är nu den korrekta terminologin främre hål eller bonushål. Bara så vi vet vad vi har. Ja, jag ber om ursäkt, men livmoderhals och bonushål, det må väl vara ganska långt isär. Det går inte ihop för 5 öre, men det behöver inte vi bry oss om. Det går inte ihop. Dra åt helvete. Ja. Danmark ska införa dödshjälp. Och jag har liksom egentligen inga större problem med dödshjälp. Så länge det är på mitt eget villkor. Ja. Inte för att de vill ha organ eller vill bli av eller med. Nej, just precis. Som det är i Kanada. Och den här är jag lite så här tveksam till, för den låter ganska trevlig, den här EU-lagen. Ja. Att man ska liksom se till att det är mångfald och 25 000 kilometer floder och älvar ska få ett fritt flöde. Konstgjorda hinder för vattendragens ytvattenförbindelser avlägsnas. Alltså det låter jättebra. Ja, vad är haken? Ja, det är väl lite som det här Agenda 2030 och de där global mål. Om man läser dem så låter det lite trevligt det också. Så jag tror att det finns en lur bakom örat någonstans. En fåntratt. En fåntratt bakom örat. Eller någonting. Men det återstår att se. Ja. Det tycks det blir så i varje fall. Ja. Ursula von der EU didn't get enough votes. Hon fick inte så mycket röster, men hon ger sig inte. Nej. Och ut och fiskar. Ja. Lite fler röster ska det bli. Jajamensan, hon ger sig inte första taget, den tanten inte. Hon har fin bil också. Ja, det har hon. En bepansrad Audi A8 på 3,8 ton med 12-cylindrig bensinmotor på 6,3 liter, 500 hästkrafter. Men du och jag ska åka elbil, tycker hon. Ja. Det gör jag inte. Skillnad på folk och fä, vet du. Enligt henne. Ja, men är hon fä? Ja. Ja. Frankrike, de tycker inte att hon är så mycket att hänga i julgranen i varje fall. Shut up and go away, säger de. De vill gå ur EU. Ja. Ett gäng i varje fall i Frankrike. De kör en Frexit. Ja, vi gör en Svexit också, tack. Vi kollar på kung Charles när han ska hälsa på damerna, så kysser han på hand. Sist ut är Macrons fru. Ja. Macrons fru, han fick ingen puss. Nej. Konstigt. Vad vet han? Ja, det kan man undra. Ja. Och det här reagerade jag på. Det är alltså, pratar om en brutal antisemitisk våldtäkt som skakar Frankrike. Men jag säger, det är hemskt våldtäkt. Det är jättehemskt, den stackars tjejen som har blivit våldtagen. Och det skriver de om i Expressen. Stor rubrik, fruktansvärt. Men de här 7000 kvinnorna i Tyskland som har blivit våldtagna sedan 2015. Jag har inte sett ett ord om det. Men de fick inte in ordet antisemit där, va? Nej, de fick inte det. Nej. Det är skillnad på folk och fäder också. Men nu ska vi titta på lite sådana där antisemiter. Det måste de ju vara. Antisionist. Ja, det står det. 35 000 antisionistiska judar som har samlats till Philadelphia. För de är inte så mycket för det där. De säger att sionism är inte judism. Nej, det står det inte om i Expressen. Det gör det inte heller. Det kommer till han igen. Mohammed bin Salman. Han kräver att Netanyahu ska hållas kriminellt ansvarig för sina brott mot palestinierna. Det är väl rimligt. Ja, det kan det vara. 4 o'clock in the morning, and we're still going strong. You know why? Because we're
turister döda inom en vecka. Extrem hetta i Grekland. Är det vädret eller klimatet nu igen? Nej, det är klimatet. Helt klart kan inte vara väder. Jag hörde från morgon-tv här där de ringde till en sån här turistledare, eller vad heter det? Som var där. Och frågade henne och skulle ha henne att säga att det var extremt då. Men hon talade om att men det är en värmebölja. Det är varmt i Grekland. Det är varmt i Grekland så här års. Det kanske var lite tidigare år än vad det brukar vara. Men ja, det är varmt här. De försökte få henne att liksom tala om hur extremt det var. Och så var rubriken på alltihopa var: de kommer aldrig mer att ringa henne. Nej, men det är så löjligt. Och sen, det är fler ställen de dör på. Ja, Mecka. Pilgrimarna där. Men där är det väl alltid varmt på sommaren. Så att, jag förstår inte ens varför de tar upp det överhuvudtaget. Men det här var kul. En ny studie visar att bistånd kan bidra till att stoppa den globala uppvärmningen genom att binda koldioxid. Det är något som klimataktivister hatar att höra eftersom det visar att det finns en naturlig cykel och koldioxidutsläpp hos idisslande djur. Och någon anledning hatar det idisslande djur. Men vad är det som skiljer bison från en vanlig kossa då, undrar man ju? Inte ett himla dugg. Nej. Det är det som är problemet. Ja, det är väl det. Jo, det hemska klimatet. Ja, det är vidrigt. Ja. Alltså, får säga till World Economic Forum att de får skaffa fler biståndoxar. Ja, för de säger att nu ska det dö 14,5 miljoner fram till år 2015, vilket är mer än 6 000. Nej, 600 000. 600 000 till och med per år. Ja. Men det är ju lätt att säga och skylla på klimatet om det är så att man hindrar bönderna från att vattna sina grödor. Så kan man ju så jävla det är så jäkla dumt, men de är lite upprörda. Ja, det är de, och de är fan inte bet. Nej. Daryl! What's going on, Granny? They want us to shut off the water to our crabs. What? Why in the world would we do that? Big Daddy government says we have to, or else. Or else what? They'll Epstein us? If we do that, we will literally lose our crop for the whole year. I know. This will literally bankrupt us. I know. And destroy all the other farms around us, crippling the state's economy. I know. Why in the world would they issue this? They say we need to conserve water resources. Our water supply is the highest it's been in decades. Plus our wells don't even affect that. Make this make sense, Granny. I can't because this letter doesn't. This is the epitome of tyranny. It is. And us farm folks need to band together to fight this. Rebel farmers? Rebel farmers. Make it rain, Daryl. Gladly. We made this video for all the farms in Idaho who are going through this malarkey. Please do your research on this matter. Because the national media definitely won't tell you about it. Oh my gosh, Granny got me! Det är nog tuffingar de där bönderna. Det är tuffa människor. De sätter man sig inte på hur som helst. Nej, och det får vi hoppas att de står på sig. Men det gör de nog, det tror jag de gör. Ja, för annars står någon annan på dem. Ja. Och lappen här, Mao, Stalin och våra regeringar nu attackerar bönderna. Det är samma grupp genom historien. Det är som en spelbok. Det är som, wake up. Ja, just det. Och tjejen i Kanada här ser lite förtvivlad ut. Det snöar på henne. Det är häromdagen, det är 4 dagar sedan. Hon säger att hennes carbon taxes har gjort nytta. Ja. Nu är det kallt. För det var inte ens norr i Kanada, utan det var södra Kanada. Ja. Polska bönder. Ja, det är bönder igen. Ja, de är fan inte... Ja. De sprutar bajs. Grisba, och det luktar inte gott. Nej, det luktar inte gott. Längs gränsen för att stoppa den illegala invandringen. Men det är lite fyndigt. Ja, det är det. Ja. De kunde ha sprutat på den här konserten, tänker jag. Ja, Rod Stewart. Han blev lite utbuad. Ja, det ska han vara. Fy fan, vilken idiot. En till som varit lite utbuad på X igår kväll, det var Ebba Busch. Hon var jättestolt och nöjd för att snart som är mål med det 14:e sanktionspaketet mot Ryssland. Jag kan
Det var inte så många som tyckte att de gjorde något bra arbete direkt. Vad konstigt. Ja, det är som man säger det här översta. Du är per definition idiot om du gör något 2 gånger och förväntar dig något annat resultat. Vad gör du med 14:e gången då? Ja, men det ligger lite i det. Nej, det var många kommentarer. Jag tog ett axplock av dem. Jag suddade ut dem som skrev dem. För de kanske inte vill vara med hos oss. De kanske inte vill undra med oss. Nej, det vet sånt inte. vet man inte. Efter den nationalsången så kanske... Ni är på god väg att ruinera hela Europa, era stormskott. Och ni är både döva och blinda. Ja, och så vidare och så vidare. Det kändes gott att det var så många kommentarer på det sättet. Ja, och det här ingår ju i mätningarna som görs. Så att de kanske blir lite glada de också. Så de speedar på saker och ting lite. Jaha, så nu har vi Farage igen. Jag har haft honom lite då och då här. Rubberface. Ja, det har han verkligen. Det går bra i varje fall för honom. Ja, men det är väl bra. Ja, om han är bra, det vet man inte. Men det kan man väl hoppas. Han är ju nästan bästa kompis med Trump, så han kan inte vara helt illa i varje fall. Så kan det ju vara. Nej, det ska bli intressant att se. Man kan göra en nytta, men du förstår det illa. De var tvungna nu, Torres var tvungna att ta in Boris. Den förskräcklige. Boris den förskräcklige för att motverka Farage. Ja. Nu skrattar jag bara. Ja, alltså, men det blir så trams. Men ser du, de har också röda pärmar. Ja, det har de. Okej. Fast nu är det någon som har kommit på här i varje fall att om man kastrerar männen och män och andra däggdjur lever längre om de kastreras, säger en undersökare. Eller forskare kanske. Ja, bara så ni vet. Ja, jag tror inte att varken maken eller hunden håller med. Nu är de i farten igen. De här Just Stop Oil. Det här är som fotbollshuliganer. De är inte ute efter något annat än att få jävlas, bråka och ställa till. Nej. De är inte intresserade av någon världsarv. De är inte intresserade av någon miljö. Nej. De får bråka. Ja. Soros blir av med lite pengar. Ja. Alltså, de limmar fast sig i tavlor. De limmar fast sig i asfalt. Visst var de på någon bilfirma i Tyskland och limma fast sig också? Ja. Så de är ju som de är. Ska de ta lite flygplan nu också? Ja, det ska de. Det är tydligen Taylor Swifts plan. De går in för att attackera här nu. Men tänk om hon inte tycker om orange då? Det tror inte jag de bryr sig om. Nej, det kan vara så. Nej, det är jävligt märkligt. Det är ganska barnsligt och löjligt, ska man kunna säga. Ja. Jag undrar bara vad Stonehenge hade gjort för ont. Men alltså, det är så sjukt. Ja, men Taylor Swift plan. Ja, visst, det kan man ju tänka rent logiskt. Och hon åker mycket med sitt privata plan och har ut en massa saker. Men Stonehenge, byggde de det? Kom det ut en massa miljöförstöring när de byggde Stonehenge? Det gjorde det. Och det behöver straffas nu. Ja. Och det är jättebra med färg. Ja. För färg är ingen miljöförstörande. Ja. Englands rikaste familj är i rättegång för människohandel. Familjen Hinduja. Ja. Värd typ 47 miljarder dollar. Ja. Det är många pengar. De hade inte råd att betala sina anställda. Nej. De fick en lite fickpeng där. Och så fick de inte gå ut. Och så, de var hemma och jobba med hand. Det var de ordning fick och reda där. en 100 om dagen för 18 timmars arbete. Gulliga människor. Och det här är han som tänker att han ska bli Englands nya premiärminister. Om inte Nigel Farage lyckas då. Okej. Ja, han säger det att islam har omfamnat LGBTQ+. Och nu har han som mål att England ska omfamna islam. Ja, men puss och kram hela dagen. Vi får se hur det går med det. Ja, jag vet vem jag inte håller på i alla fall. Men du, ska vi åka och köpa oss en påse? Ja, det tyckte det. Nu måste man vara lite uppfinningsrik. Jag tycker det är får man lov att säga. Passekiwi kanske ska köpa en. Ja, han kan behöva 2. Han drar nu huvudet eller något. Det verkar ha vänt. Det är ingen rysk framgång. Nej. Vänt? Ja. Jag förstår inte. Nej, de går inte framåt, ryssarna. De bara står där och håller sina positioner.
Och var det inte det de har tänkt hela tiden? Jo, det är väl det de har tänkt hela tiden. Ja. Men Ukraina gör ju framsteg. Ja. Det här tycker jag var ett skämt. Bomba Ukraina med sexleksaker. Rysk parlamentsledamot som har ett förslag där. Ja. Alltså, det kanske är ett bra förslag, vad vet jag? Ingen aning. Det kan väl avleda dem från att skjuta någon annan kanske. Bli upptagna då. Ja. Ja. Trump Junior i Budapest. Ja, han åkte dit och hälsade på Orbán. Undrar just vad de ska prata med. Undrar som de har varsin röd pärm under armen också. Det syns de kanske har den mellan knäna för bara en överkroppsbild. Ja. Sen har vi ett EU-val där högerpartierna blev starkare och vänstern och liberalerna tappade mark. Alltså jag vet inte, det här med höger och vänster är ju inte som det har varit. Nej, det är det inte. Och jag vet inte om jag tror på rösträkningen heller, men... Det var så i varje fall. Ja. Men det sket de där i. De slog sig ihop lite grann så de kunde göra som de ville i varje fall, säger Viktor Orbán i stort sett. Ni kan ju stoppa och lyssna nästan allt upp på själv om ni vill. Ja, det är mycket optik. Men du, president Trump har delat ut presenter. Ja. Han är snäll, han. Ja. Ladies and gentlemen, we're back in Austin from Turning Point Action, and it was so nice what President Trump did for me being part of this. He gave me a Cybertruck, and I am just so blessed to have this. This is the best car you can buy. Great Elon Musk. Look how cool this one is. Flat black is even better than silver. And I'm so blessed that President Trump got me this because he feels so sorry for all that we've gone through and everything. So thank you, President Trump, and thank you, Elon Musk, for giving me this incredible Cybertruck. I really want to thank you for that, and thank you for everything else. It's really been amazing. Nu ska ni få se på ett stort frågetecken. Ja, vi vet inte. Nej, och han vet inte heller, han som skriver. Men lerhagel, har ni sett det förut? Something unbelievable happened for us in the FBI. We were getting lots of rumors about this high-level asset that worked for several intelligence agencies at the same time. He worked for the Saudi Intelligence Service. He worked for the CIA, and he was being developed as a political asset in Chicago, Illinois. He was not even a United States citizen, but it was said that he was a student visa and that he was a national from another country. In 2008, everyone in the intelligence structure found out who he was. It was this individual, whose name I don't like to say, who became president in 2008 of the United States. And I will faithfully execute the office of President of the United States. The office of President of the United States. One of his code names was Renegade. His real name was Barry Sortoro, but he adopted a different name for his political career. When they ran him for president, the cabal, basically, this was the culmination of so many of their plans for so many years. His mission was to destroy the United States from within, one institution at a time. One of the things he did, of course, was he defunded our military. He brought down the resources that they got. But then he ordered our military in many, many instances and in various theaters to attack our allies and to defend and supply and help our enemies. That's exactly how he created ISIS. He would say publicly that the military were going to bomb our enemies, but then he would have the military actually bomb enemies of ISIS, our allies. He gave ISIS funding and equipment by basically ordering our military to take equipment into a certain theater and then abandon it. And the commanders would say, that's ridiculous. We'd just be handing that stuff over to ISIS. And the president's office would say, don't question orders, just follow your orders. Intressant det där med Obama. Tror du vi får veta bekräftelse på det någon gång? Vi kan väl göra en läggning på det kanske? Ja, kanske det. Nej, jo, jag tror att mycket kommer fram och mycket kommer vi att få leva utan kunskap om. Men
Men du, han blev skröplig, Trump. Ja, han ser lite skröplig. Jag måste hålla sonen i handen här när han ska gå av scenen. Eller man kanske inte ska tro allt man ser. Ja, hur var det egentligen? Ja. It was declassified in 1995. This is the CIA's internal assassination guide. And you can see they go through all these different methods here. So, for example, manual killings with your bare hands or with a weapon or with a wire or with a machine gun. How to carry it out to get away with it. This one's really interesting. Accidents. How to kill someone and make it look like it's an accident. This is our government. Our government defending democracy. Och nu har de bestämt i USA att alla från 18 år ska in i det militära. Både kvinnor och män. Jag hörde en som berättade att de får inte alls så många som de vill. Så de är väl tvungna att göra något. Nu står man lika många som är psykiskt sjuka och har problem på alla sätt och vis och sjuka som vi har i Sverige, så det blir inte så många kvar ändå. Nej. Förstår du, USA de bygger interneringsanläggningar bygger de. Och den här som skriver det här, den tror att det är såna här dissidenter, såna här som är emot regeringen, såna MAGA-supportrar och sånt här som ska in i de där. Omskolningsläger. Ja, USA har inte varit främmande för sånt där. De hade ju läger för japanerna, stoppade de in i läger efter andra världskriget. Ja, vi får väl se. Vi vet inte vad som är sant eller inte sant. Jag hyser en förhoppning om att det är massa korrupta jurister, politiker som ska få bo någonstans. Ja, jag hoppas det. Jag hoppas på det. Eller hon. Hon säger nu att hon upptropar sig själv som president tydligen. Nej, men tjena. Hon kallar sig president. Men det var väl för att hon skulle ha lite fest nu. Men de bjöd lite gäster till festen. Så då ville väl hon vara lite fin på festen. Men gode tid. We talk on it. Sen har vi en världsnyhet som är superhemlig. Ja. I alla fall i Sverige. Ja, det verkar så. Kansas lämnar in en stämningsansökan mot Pfizer. För att Pfizer har sagt att Pfizer har vilselett allmänheten. Kommer ett säkert effektivt kvax. Ja. Intressant. Får lyssna vad de säger här. Thank you for being here today. We brought together this press conference to make the following announcement. And that is today, Kansas is filing a civil suit against the Pfizer Corporation under the Kansas Consumer Protection Act, seeking enhanced civil monetary penalties, damages, and injunctive relief for misleading and deceptive statements made in marketing its COVID-19 vaccine. Pfizer also violated previous consent judgments with the state of Kansas, in which Pfizer promised never to use deceptive information to market their products. Kansas's case is the first of a multi-state collaboration, with Kansas being the first of 5 states to file suit. Multi-state lawsuit. Det är bra. Sen var det bara 5 stater. Ja, det kanske börjar där. Det börjar där. Sen har de 46 kvar då. Ja. Den lydstaten där tror jag inte hänger med. Jo, men de lyder, vi lyder kanske. Vi lyder alltid. Ja. Men det intressanta är att Malaysia, där rapporterar om det här på mainstream media. Jaha. Pratar om det här. Pfizer har förvirrat allmänheten, ljugit och dolt riskerna. Det är lite märkligt att de länderna som är fria och demokratiska håller käften om det här. Ja. Jag har inte sett något i våra medier. Nej. Ja, sen så har vi rapportering från NBC att Bidens massamnestiprogram kommer att tillkännages officiellt den här veckan. Släpp fångarna loss, det är vår. Ja, jag har sjungit så det räcker. Och höger, vänster-höger, du har översatt det från någon. Ja.
New York Post blåser i pipan om hur illegala får väljarregistreringsformulär i 49 stater. Det låter inget bra. Det låter som vanligt, tror jag. Ja, ungefär. Okej. Laura Trump, sonhustru till Donald Trump. Hon ska hålla på att bygga en armé för att du inte får valfusk nästa gång. De ska vakta omröstningen. Hon vill inte att det ska bli så här. That were meant for Republicans, causing a 6,000 vote swing against our candidates. The county clerk came forward and said tabulating software glitched and caused a miscalculation of the votes. Since then, we have now discovered that 47 counties use this same software in the same capacity. Antrim County had to hand count all of the ballots. And these counties that use this software need to closely examine their results for similar discrepancies. The people of Michigan deserve a transparent and open process. Ja, men du, det här är väl lite häftigt? Ja. Lite fina handdukar. Händerna var ju populära. Nu får vi se om det är någon som vill ha en gästhandduk. Om det är någon som har någon gäst hemma, det är frågan. De är jättefina i husbilen. Ja. Perfekta, för de är ganska tunna. Lite frottéaktiga och sådär. Och, ja, det är dubbelt porto på en handduk. Så bara handduksportot blir ju för fan en kvarts förmögenhet. Men någon måste ju stötta Postnord och deras fattiga vd också. Ja, absolut. Men tycker ni att ni vill ha en liten gästhandduk? Grå eller rosa? Skriv vilket ni helst vill ha. Och finns det så får ni det. Skriver ni bara en färg får ni bara en färg. Ja, om den finns kvar. Om den finns kvar. Ja. Annars får ni ingenting. Lite tum. Nej, men vi tror att det kan vara lite skoj. Det kan vara en fin present. Mors dag har ju varit så. Fars dag då. Ja. Glad midsommar. Alltså Jens ligger i. Jajamensan. Han har startat ett nytt bolag. Hittepåig. Ja, han är hittepåig. Han är klurig, den gubben. The Intelligence Company AB. Det är ett AI-bolag. Ja, men det blir spännande att se vad det ska bli med det. Sen det här, de röstade inte alls fel, Miljöpartiet, när det gällde chat control. För vet du vad? Det var det chattkontroll. Ja, skärmdumpschattkontroll. Du, 3 stycken dödsfall efter arbetspass på Northwold. 2 stycken en i januari, en i februari. Och sen en igår då tydligen. Och nu har de kommit på att de kanske ska utredas. Ja, när de ligger döda i sängen efter att ha varit på jobbet. Ja. Alltså gör man inte alltid en utredning om varför man har dött. Det kan man tycka, i varje fall när det gäller en 33-åring. Ja, fullt frisk. De var fullt friska alla 3. Ja. Men det här är den killen då som dog på Northwolds. Ja, senast nu. Ja. Eller han dog inte där, han dog hemma i sängen. Ja du, det är mycket konstigt. Mycket konstigt är det. Ja. Vi ska fira midsommar. Ja. Vi gör som Putte där. Vi vinkar och så drar vi ett kort eller 2. Ja. Om vi hittar på något bra att lägga på idag. Ja, det är frågan då. Det vet man aldrig. Nej. Vad är det som står här då? Det är jag som Kjelle. Ja, hej, jag är tyst och är med idag. Vi har en fråga. Både jag och min kamrat, vi har sett Pelle Pennan och Sudda Gumman live, tänkte jag säga. Ja, nästan. Men vi har ju varit med ett par år. Ja. Och det händer ju väldigt mycket skojiga saker i världen. Och då har vi... och mindre skojiga också. Ja, skojig var ju med fnuttar omkring. Och då tänkte vi så här, kommer vi att få uppleva någon form av upplösning, någon form av lite facit på saker och ting? Kanske inte hela och allt, det förstår väl vi också. Men kommer vi ändå få se en bra upplösning här? Ja. I vår livstid? Ja. Eller någon av oss i sin livstid.
Eller hur man ska säga. Ja, men alltså de som är i våran ålder Ja, då, om vi säger ja, så. Ja. Det var ju så jag tänkte hela tiden. Så att tarot har nog koll. 6 i Bägare. Menar de att vi har bara lite kvar? Styrkan. Page. 5 svärd. Det är bra. 5 är ju kortvariga. Kung i bägare. Dam i bägare. 2 i svärd. Och 6 Som det är idag så har vi fått känslomässiga små gryn lite i taget. Visserligen i en stridström. Ja. Vi har varit tvungna att hålla oss starka. Vi har varit tvungna att stå raka, vi som inte har vikt oss. Så har vi en page i vinter. Det är ju lite stabilt också. Det är det. Stabilitet. Just nu är det lite krigiskt. Det är lite uppror. Skulle man kunna säga att det är lite bråkigt på sina håll och kanter. Väldigt bråkigt. Och det har ju varit liksom ord. Det här är ju ord. Ja. Ord och tankar. Och det är mycket ord och tankar. Så har vi den där kungen där som då ska vara känslomässigt stark men kan även gömma en hel del innanför rocken. Så det finns kanske en hel del hemligheter kvar. Han släpper bara ut det han själv vill. Ja, det gör han, en jäkeln. Men det behöver inte vara dåligt. Det behöver det inte vara. För han har ju ganska trevliga kompisar runt omkring sig. Damen är ju lite lika. Hon kan ju bli lite melodramisk Ja, eller dramatisk. ett litet emo kan det vara. Det kan det vara. Ja, kan det vara. Och här är det lite hemligheter. Ja, det är ju inte ett klockrent att ni kommer att få reda på allt i er livstid. Det är det ju verkligen inte. Nej, nu får vi nog ta lite mer. Det kommer att bli väldigt bra. Ja, men många kommer att lämna. Ja, eller att vi kommer till en vändpunkt. Att det är... Känslomässigt kommer det att vara tufft. Ja, vi kommer att få massor med information. Ja. Och känslomässigt är då att vi får vända ryggen till. Vi får inte ta åt oss allt för mycket. Så jag kommer nog komma väldigt mycket då i alla fall. Ja, kommer nog att göra det. Ja. Drottningen eller dam i svärd och en ja i bägare. Ja i bägare, S i bägare. Det är midsommarafton nu. Dam i svärd, ja det är ju sanning. Och sanningsenlig står för sitt ord. Och det är ju rättvisa, det är ju sviten för juridik om man säger så lite. Ja, det kommer nog att hanteras en väldigt massa saker. Och det här kan ju upphov till då en känslomässig nystart. Ja, det kommer det nog att göra för många. Ja. Men om vi får veta allt? Nej, det ser inte ut som vi får veta. Nej, det är nog lite lurt, lite hemligt, lite... Men mycket kanske. Ja. Ska vi be om mycket och ett sista kort? Ja. Ja. 17! Vårat Q. Ja. Jo, men vi kommer att få veta mycket. Det kanske är så att vi som försöker hitta svaren får veta. Men de som inte vill hitta svaren... De kommer ju sitta kvar i sörjan då. Ja. Så är det nog tyvärr. Men ja, vill vi så kommer vi att kunna hitta mycket. Och vi tackar så mycket för alla fina kommentarer och allting. Ja, fast ni är helt otroliga. And thank you very much for the foreign viewers. Så nu ska vi fira midsommar. Ja, det ska vi med våra hundar och våra gubbar och hemgjort äppelvin eller vad är det de sjunger. Ja. Jag ska inte sjunga något mer, det har jag gjort klart. Ha det gott allihopa. Hej, hej då!